Nu tänkte jag att jag skulle bjuda på lite goda filmklipp istället. Så vi vänder. Pannkakan upp och ner. Blaff. Så. Och så tar vi ett litet roligt filmklipp när jag och två andra kompisar satt i en soffa på 90-talet när vi skulle härma Airwolf och vi gjorde en liten sketch utav det där. Hallå, mitt namn är Zonny Klavin. Slängde du en mat från landet? Doktor Jenkins från landet? Men du vet, det här är en kung. Så vi möts igen, doktor Laudo. Det här är något sista roll, Yes.